Så. En värld, en gränssnitt. Funkar det? 5 minuter om globalisering och design. Och då är det, har jag lett i bevis det här. Fredrik Markus heter jag. Jag modebloggar annars, förutom att jobba som creative director på Kruna. AD, 3D, inte VD. På Twitter är FM. Det är lite sorgligt. Jag var tidig där och det gör att jag liksom inte svarar på Twitter för jag får bara en massa förfrågningar om att spela japansk rockmusik där. Instagram, där kan ni följa mig. Det är det roligaste tipset ni får idag. Globala möjligheter då. Så våra spaning som Magnus Höj bad oss göra ingår i 4 olika små korta spaningar. Martin Deinoff talade i morse om räckvidd och relevans och jag snackar en värld, ett gränssnitt. Och det är ett antagande som jag har gjort det här. Och det får ni se här då. Kan det verkligen funka att göra ett gränssnitt över hela världen? Oj, nu ramslar klockan till här. Det blev bara Instagram-festival och alltihop. Kan det verkligen funka att göra ett gränssnitt som fungerar över hela världen? Kan ett interface fungera? Gillar ryssarna bara bling? Kineserna guldrakar? Och svenskarna ljust med ljusa treslag? Är det bara en fördom? Eller funkar det? Den här lilla pojken till exempel fick sin iPad uppdaterad under natten utan att veta om det till iOS 7. Istället för iOS 6. Och det lät så här när han vaknade och han startade sin iPad. Ja. Yes it is. No, it's not. What's different? Everything. Well, you're just gonna have to get used to it. No, I want it. Barn gråter. Design är viktigt och det har blivit mycket viktigare de senaste 10 åren. Däremot är en spaning och jag har talat med folk som är experter på barn. Det är inte så att barn vill ha andra gränssnitt. De funkar ganska bra med de gränssnitten som finns. Och om vi leder det här i bevis då, om vi säger att så här kan det se ut i Japan. Så här kan det se ut i också Japan, det här är ett chattprogram. De jobbar väldigt mycket med eftersom typografi, de har svårare att jobba med typografin än vad vi gör. För att det går inte att bolda och uttrycksmöjligheten i typografin är lite annorlunda. Så de jobbar väldigt mycket med ikoner, det är därför vi ser väldigt mycket ikoner där. De här små björnarna ni ser här, de kan man köpa i butiker för det är så populärt det här chattprogrammet. Eller är det så här som vi tycker det är så kallat, sådana som jag är, som tycker att det här är cleant, ni vet. Är det det som funkar i hela världen? Så jag frågade lite kollegor om min hypotes stämmer. Och det här skickar jag ut då till folk på lite olika företag. Anser du att ett väldesignat gränssnitt funkar globalt eller behövs lokala anpassningar? Telefonernas operativsystem är väl bevis för det och att det fungerar. Dina tankar. De jobbade på de här företagen, de som jag frågade efter. Så de gör hyfsat stora appar. Jag talade också med tjejen från Evernote tidigare. Och hon bekräftar vad jag säger. Men deras svar är ett väldesignat gränssnitt ska funka globalt. En bra design ska vara skalbar så att den funkar för alla språk och eventuella funktionsnedsättningar. Det ska funka globalt. Det enda vi gör är översättningar och vissa tweaks för att få call to actions, ni vet, knappar och färger, och funka om ord är för långa. Ett annat svar var, jag anser att ett GUI kan funka globalt, speciellt logik, flödesstruktur. Däremot kan man behöva anpassa grafik och innehåll till kulturella värden och behov. Bra design är global, men det är klart att det kan behövas lokala anpassningar. Vi gjorde ju specifika gränssnitt för Japan, men även där är iOS och Android stort nu. Globalisering däremot kan olika teman sätta en personlig prägel oavsett var du befinner dig geografiskt. Tiden jobbar för oss. För 10 år sedan hade inte det här fungerat, men det gör det nu. Tack vare att folk sitter och surfar och använder ungefär samma operativsystem på datorer och telefoner var svaret. Så alltså ett rungande ja på det här påståendet. Men också ett rungande men. Och summeringen då. Gör jobbet grundligt. Designen, logik och flöden. Se till att det är skalbart och tål alla språk. Se över ikonografin. Vissa symboler funkar globalt, andra funkar inte alls. Anpassa call to actions med både färger och ikoner till de länderna de ska vara i eller de kulturerna. Innehåll ska däremot anpassas. Kanske personlig anpassning mer än kulturell. Fredrik Markus heter jag. Tack för mig. Jättebra Fredrik. Stort tack. 12 sekunder kvar. Tack. Det var gott om tid. Utmärkt.